Välkomna till en ny Car Explorers video här och det är något nytt för det är jag Pavel framför kameran här istället för Daniel som brukar reviewa bilar. Men jag har tagit med mig hela vägen här till Krakow för att kunna presentera och visa nya Lexus LM för er. Och ja, det är en väldigt unik bil. Det är en minivan som vi har med oss här. Men den här minivan är ingen ordinarie flerfamiljers minivan som man brukar ha. För det här minivan, som beteckning säger LM, så får Luxury Mover, vilket är ju First Class Experience, VIP Experience för de som åker i baksätet. Det finns två versioner av den, en med 4 säte och med en 7 säte version. Och vi har versionen med 4 säte här som får uppleva som ett First Class Experience och VIP Experience alldeles strax. Så att ja, häng med på vår presentation av nya Lexus LM och se vad vi tycker om den här bilen. Ja, men låt oss titta på den lyxiga minivan här. Och vi börjar lite i fronten här. Vi har de här LED-formade lamporna som är väldigt i Lexus design. Men låt oss prata om den enorma grillen. Den fortfarande behåller en Lexus design språk i sig. Men den är ju enorm och den väcker intresse och den gör att folk tittar efter vad är det för bil här vi kör. Och låt oss hänga med här och titta på sidan. Då ser vi en stor minivan som är 194 cm hög här. Så lite högre än vad jag är. Och som har ju enormt stora dörrarna för att kliva in. För det är där den utrymme som man vill titta på och det är den utrymme man vill åka i. Den här bilen ser enorm. Den har 19 tums fälgar här som ser väldigt små i jämförelse med hela bilen. Låt oss titta här bak då. Vi har ett Lexus märket här. En längsgående ljus här. Och ja, man kan testa öppna här. Händer inte så mycket för att den vill inte öppnas. Men då vill Lexus att vi ska trycka på knappen här på sidan då. Och då öppnas det och visar utrymme här bak. Inte det största utrymmet. Man har antagligen prioriterat spacet där inne för att ge så mycket space komfort för passagerare i baksätet. Vilket gör att ja, man får plats med några väskor här. Vi har plats med våra grejer. Men det är inte den största bagageutrymme vi har om man tänker utifrån ett minivan-perspektiv. Ja, då sitter vi här bak i bilen i den fyrsitsiga versionen av Lexus LM. Och ja, som jag sa, det är en total lyx här bak. Det är en First Class Experience som motsvarar en säte på ett flygplan där. Och ja, låt oss titta på vad har vi här. Vi har en stor kontrollpanel här där vi har slags mobiler som man kan titta och kontrollera musiken, klimaten, belysning, alla shades som finns på sidorna här och sätena såklart. Man kan sätta på massage, man kan sätta på om de ska vara uppvärmda eller ventilerade. Vi har även lite knappar här för att stänga här uppe. Vi har ju delvis shades här på sidorna. Men även här uppe har vi en kontrollpanel för att stänga shades här uppe. Väldigt clean, väldigt snyggt. Knapparna. Vi har lite förvaring space här för glasögon. Men låt oss prata om det viktigaste, vilket är i sätena. Och för här, jag kan göra sådär att jag kan dra upp här stödet för mina ben och luta mig lite bakåt och sitta verkligen som en kung, kan jag väl säga så. Det är väldigt lyxigt över väldigt mycket plats här. Jag är ju 1,90 långt här och har väldigt gott om plats. Man kan till och med dra ner sätet här att man nästan ligger ner. Jag kommer inte göra det hela vägen. Men man kan ju vila då i bilen. Däremot rekommenderas nog inte att göra det när man kör på en motorväg i 100 km i timmen. För det är nog inte lika
säkert att färdas på det här sättet om någonting händer. Låt oss titta här inne. Vi har en förvaring här. Finns 2 USB-C-portar, finns 2 HDMI-portar. För att vi har en stor skärm här också. Vi har en skärm på 48 tum som är ju enorm. Och skärmen, man kan få en helskärmsupplevelse, men man kan faktiskt dela upp skärmen till 2 skärmar så att varje passagerare får titta på det den vill. Så det där finns det 2 stycken HDMI-portar för att välja 2 olika sources. Ja, och vad vi mer är, vi har också ett litet bord här. Man kan stänga så. Kan man lägga sin laptop, bok eller en måltid. Utöver det har vi även ett kylskåp här framme. Så här kan man få vara lite drinkar, lite champagne kanske eller någonting annat. Så, och såklart bredvid här har vi lite extra förvaringsspace. Så att det är väldigt mycket plats. Sen en till liten gimmick här. Man har ju såklart ett fönster framför mig som en avdelare mellan passagerare och förare. Och den kan man såklart dra ner här om man trycker på knappen här nere. Den här knappen. Och såklart man kan göra att den blir genomskinligt eller inte. Så det finns en till knapp här som kan väljas att vi gör den mjölkfärgad så att säga. Så ja, som en helhetsupplevelse, väldigt bra upplevelse här i baksätet, väldigt lyxigt. Det som man kanske skulle säga en liten nackdel är ju fortfarande att det saknas luftfjädring här i den här bilen. Det är bra upplevelse, men det skulle kunna vara ännu bättre om vi ska ha luftfjädring för att ta ut de här ojämnheter som vi brukar ha. Ja, och det är en liten till nackdel som vi märkte är ju att motor kan låta lite här. Och ja, det är inte den starkaste motor som man monterat in, så att lite ljud från motor kommer fortfarande in. Så att jag tror man skulle kunna göra lite bättre jobb kring detta för att få inte det här ljudupplevelsen som man får från motorrustning. Så att en liten detalj för det. Men överlag väldigt, väldigt cool och lyxig bil som måste upplevas. Det är väldigt svårt att beskriva och få ut via kameran den här. Men det är verkligen en skön känsla att sitta här och njuta av den här bilen och åka som passagerare. Så att, väldigt positiv överraskning från Lexus här. Ja, men då sitter vi inne i bilen här och kör ut ur Krakow i den här trafiken som vi har runt omkring oss. Och ja, som vi sa i intro, det här är ju en spännande bil som är väldigt annorlunda. Och nu sitter vi i förarsätet här. Och ja, det är kanske inte en bil som man vill sitta i förarsätet skulle jag säga. Speciellt om man har den här fyrsitsiga versionen som vi har nu med oss. Men låt oss prata kort. Hur känns det att köra den här bilen? Det känns som en vanlig bil. Man har väldigt mycket visibilitet här runt omkring bilen. Den känns inte överdrivet stort, så det är inte helt lastbilskänsla på den. Det är fortfarande en minivan. Så att den upplevelse är väldigt bra. Man har den senaste tekniken med här. Det känns som en vanlig Lexus här, men med en extra lyxig touch på det hela. Allt är elektriskt, vi har alla system, vi har fina bekväma säten, vi har en standard trearmad Lexus-ratt här. Vi har såklart Nano X luftsystem som hjälper med föroreningar i luften och plocka bort dem. Så att ja, en
en härlig upplevelse. Vi har såklart en stor skärm på 14 tum där vi kan se maps och climate control med mera. Men man styr inte bara bilen med touch. Det finns massa knappar här på ett Lexus-vis. Vilket är ju bra. Och speciellt att den här bilen i många fall kanske kommer köras av en yrkesförare, en chaufför, som kommer uppskatta det, att det finns knappar tillgängliga och att man kommer bara inte bläddra i de här digitala menyerna som i många andra bilar man har. Så det är ett väldigt positiv upplevelse. Väldigt mycket lyx även här för föraren. Så att det är en skön bil för förarna. Låt oss prata lite kort om förbrukning. Lexus anerade ska vara runt 7 liter förbrukning, vilket är ju bra för ett sån här stor bil. Vi har en 350h hybridlinan här med hybridlösningen från Lexus. Vilket hjälper ju att få bilen från korsningen att börja rulla den på el och sen övergå till den bensindrivna motorn. Vad har vi mer för saker här vi kan prata om? Vi kan prata även om den här digitala spegeln. Man har ett digitalt spegel här för att man kanske vill inte inkräkta på spacet för personerna som sitter där bak. Så att det är ju väldigt bra, så det är nästan ett måste för att ha det. Sen är det en väldigt bra kamera som Lexus har tagit fram här, och man ser även i mörkret, och den är väldigt högupplösbild, så att det gillar man. Låt oss summera körupplevelsen i den här bilen. Och ja, det är en väldigt lyxig bil även utifrån förarperspektivet. Man kan köra den väldigt bekvämt, man har den senaste tekniken med sig. Seatplatset här framme är ju väldigt förarorienterad och allt känns väldigt genomtänkt. Vilket är superbra, för att i de flesta fall som vi sa tidigare, den här bilen kommer köras av yrkesförare. Och ni kanske undrar vem som är kunden för den här bilen. Och vi fick precis en dragning från Lexus här, och de har räknat fram att det finns 3 typer av kunder. Delvis nummer 1 är ju hotell och limousinetjänster med mera för VIPs som ska erbjuda sådana här lyxiga åk för deras kunder. Nummer 2 så har vi företagare som vill kunna driva sin business även från baksätet i bilen, och antagligen har eget chaufför. De behöver resa väldigt mycket i jobbet och vill inte tappa tiden. Nummer 3 är ju kunder som vill köpa det som en familjebil, som vill få den här lilla extra. Men då i de flesta fall uppskattar man att man kommer välja den 7-sitsiga versionen. Så det är ungefär 3 typer av kunder som kommer köpa den här bilen. Och antagligen de flesta kommer falla inom kundgruppen nummer 1, det vill säga hotell och limousinservice, som kommer erbjuda det som en tjänst för sina kunder.